När det gäller utvisning så finns det ju lagreglerat i vilka fall man kan bli det. Och det har med vilket brott det är, vilket straff det blir, men också var personen kommer ifrån, vilken anknytning man har till Sverige, hur länge man har varit här. Så man ska göra avvägningar i olika delar. För det är just det som ofta debatten handlar om, inte minst då i sociala medier, att folk tycker att ja, men varför har de inte yrkat på utvisning i det här fallet? Den här personen borde utvisas. De som nu sitter och lyssnar på det här och kanske sitter och arga på sociala medier på det här, vad vill du säga till dem? Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.